Hej alla hundvänner! Idag ska ni få se ett trick som Elin och hennes quickerhund Cindy har tränat hemma. Ett trick som ger en stunds bra aktivering och hjärngympa. Kolla in! Elin använder sig av sådana där påsklämmor. Du kan ta samma eller något annat, kanske tennisbollar eller liknande. Du behöver ha lite ordning på avlämningen för att det här tricket ska funka bra. Så styr upp det på en gång, som Elin. Börja först med ett föremål som ska levereras i din hand. Gotta efter varje gång. Bra, duktig. Sen introducerar du skålen, eller om du vill ha en hink eller en korg. I början hjälper du till så att apporten hamnar i skålen vid avlämnandet. Det är bra om hunden släpper först när du har sagt loss. Nästa steg är att hunden får hämta flera påsklämmor och lämna dem i skålen. Sista steget är att skålen står stilla på en plats och hunden ska klara av att pricka sina apporter i skålen. Du kan hjälpa till med att säga loss i rätt läge. Sen ska du få lite inspiration från det senaste kurstillfället med min Tuffa timmen-kurs. Det är en kurs som är som en cirkelträning till musik. På stationerna tränar deltagarna sina hundar på olika sätt. En del övningar bygger styrka och koordination, andra mod och tillit. Jag brukar säga att det är som en mix av styrketräning, dogparkour och Rambo, alltså tuff miljöträning. Passet avslutas med massage och avslappning. Den här gången fick deltagarna berätta om vad som är det bästa med just deras hund. Det kan du också få fundera på. Vad gillar du bäst med din hund?